Jaha, det var ju tråkigt. Jag och en kille från Sverige ska klara mig helt ensam på en öde ö. Kanske för alltid. Eller, alltid blir det inte. Eller det går några decennier. Mat skulle jag säga. Ja. Bär. När bär bär det mest på? Frukt. Ja, det får funka så länge. Vad finns det? Skog med sig dagligt. Nu ska jag leta lite frukt. Hoppas detta är frukt. Att mitt sökning är frukt. Jag heter Cole. Cole Doe. Jag är 21 år gammal och bor i New York. Ja, gatorna av New York snarare. Lite komiskt hur en kille som jag nästan föddes på gatan. Blev lämnad utanför en gammal kyrka nära Little Italy. Ja, kanske inte komiskt för er, men själv tycker jag det är ganska kul. Jag borde ha varit död för länge sedan om det inte var för Fat Louie som hittade mig. Han tog hand om mig. Lärde mig en gatans yrke, droghandel, smuggling, ni vet. Nu har jag blivit New Yorks räv. Spionerar, skaffar sällsynt information som jag sedan säljer. Och säljer det finaste, dyraste knarket i hela stan. Men det fattas något. Mitt liv, min livsstil, mitt yrke är en stor risk. Jag är i fara. Jag även utsätter andra för fara. Snarare döden. Men jag kan inte skita nu. Om Fat Louie skulle höra mig göra det så skulle han döda mig. Han vet inte ens att jag funderar på det. Men jag får rasta ut. Precis som alla andra 25 droghandlare runt om i New York City. Men jag tror att det kommer att gå bra.